ناویم جی بو کسرن نلینیا و از پارلمانتریم جی پارتیا چه و با پرسیاری کرد. سردن کابل دوای اما بس کار چلا چکن نمیکنه. I Sverige diskuterar vi ofta om Irak och om Kurdistan och situationen här. Vad är vårt syfte med att besöka KNK här idag? Vårt syfte att besöka KNK är att höra om deras budskap kring kurdisk enighet och det är ett budskap som vi tar till oss och tycker är viktigt och som vi också har lyft i många av de möten som vi har haft med parlament och med regering här idag. بيجي ام هاتنا فيش بوجو ام تخوازن لكنكي جودار بكن خباتاوا لسر يكتيجي يكتيا جالي كورد واف يكتيا جالي كورجي ما دجفيني خوجي كما لباشور كريا ما انيا زمان. För det är när det finns kurdisk enighet som det också finns kurdisk styrka för att göra sina röst hörda, både här i Kurdistan men också i Europa och i Sverige. دبیجه به یکیتیا گل کرد یک کاری بهستر ببی هم لهر چهار پارچن کردستانه و هم جی لأوروپا یعنی به یکیتیا کرد بهتر بهست بن. Hattna servi. Tamam. Det andra är ju vad ser du för problem med att det finns problem med frihet här i Bashur, södra Kurdistan. Och vad tycker du om de här fängslade journalisterna, Bahdina? Vi tycker det är viktigt att det finns ett bra demokratiskt utrymme för journalister, aktivister, opposition att göra sina röster hörda. Och, ja. Det beje per gringa ku insan, journalist, aktivist ji karen fikre khwa, ramane khwa ben zman per gringa ku av derfat gerek habe. Och för oss som är vänner av Kurdistan är det viktigt att det finns en frihet att göra sina röster hörda här, för då är det lättare att vara vän till Kurdistan. Det beje waka dosten kurda شپوما گرینگا کو هر انسان کاربه فکری خو بیجه دما انسان فکری خو بیجه جی و دمه حسانی ترجی کو دوست جی چبن. Fängslade journalisterna. Specifikt vad du tycker om. Ska vi uttrycka det? Nej, släpp det. Jag tycker det räcker. Okay, ja. Det är bra om vi är lite otydliga också. Det andra, vad anser du om Turkiets invasion här? Som faktiskt också strider mot mänskliga rättigheter. Det är ena frågan. Men det är viktigt för Sverige att värna Iraks suveränitet som stat och att ingen grannland kränker Irakiskt territorium oavsett om det sker Irak stort eller specifikt här i Kurdistan. السويد سكنة سويد فكرة سويد أواكو جرك يك سرورا عراقي يك حرمة رزقرتن نشان بدي. Och därför fördömer vi alla attacker som sker av Iran eller av Turkiet på irakiskt och kurdiskt territorium. Det är viktigt att Kurdistan och Irak får vara en egen nation, en egen stat där medborgarna kan känna sig trygga. Det beje ev işgal kırna devleta Türkiye ku iro dike u eğer İran jî bike yani fark nake kibe ye gerek rezgirtin bu servera va herema bigre Kurd gerek be arami u be demokrasi karbin jiyan biken. Ushpoma gelek gringa. Sen så var det en fråga om angående kemiska vapen. Vad anser ni om att man idag använder kemiska vapen? Vi har rapporter också som vi vill kunna ge till er. Du kan nämna att du har tagit upp det i riksdagen. Användandet av kemiska vapen är förbjuden i enlighet med internationella konventioner. Och det här är en viktig fråga att följa upp och utreda och få klarhet i vad som har hänt. Jag har lyft den här frågan i det svenska parlamentet, i riksdagen, med utrikesministern för att Sverige ska sätta press på parterna att utreda vad som har hänt. دبیجه کارانینا کیمیاسال سوجی کی شرع اوش بوساجی ام وی راس نابینن ما وی پرسه خسیا روجوا پارلمانا سوید لما خس روجوا پارلمانا اوروپا جی بریا پارلمانترا ما یا یکیت اوروپا مالین بیور کوکن جو مالین جی خسنا روجوا دا
پر گرینگه جی کو یک و بکارانینا کیمیاسال یک لیکولونی بکه جی و یک بر نده پر گرینگش بو اف سوجه کی شره gerek nikaribin vê tiştê bikin gerek kesekî çavê xwe negirêş bo vê tiştê ev bûn bersivê ئەمە زۆر سپاسیان دەکەین کاتنە کوردستان و بە خەمی کێشەکانی کوردستانەوە دەیانوێت لە نزیکەوە ئاگداری کێشە و مەشاکلەکانی کورد بن هەم لە ناو خۆی هەمیش لەگەڵ دەرەوەی خۆی و هەمیشە لەشکرکێشانی کە تورکیا دەیکاتن بۆی ئەوانە هاتوونان بۆ پاڵپشتیکردنی ئێمە هەمیش گەیاندنی دەنجی کورد بە دنیای دەرەوە و لە ڕێی حیزبەکانەوە کە پارتی چەپی سویدیە بە بەردەوام پرۆژیان هەیە بۆ یەکێتی ئەوروپا بۆ پەرلەمانی یەکێتی ئەوروپا هەم بۆ پەرلەمانی سوید بۆ ئێمە حەزمان کردو ڕمیێوانداریان بکەین هەم گفتوگۆی زیاتر لەسەر کێشەکان بکەین و هەمیش دەک تێگەیشتن و سپاسیان بکەین لەوەی کە هاتوونە لە نزیکەوە ئاگادارمان بن زۆر سپاس.